Tjena! Nu var det dags igen. Idag har jag varit på återbesök och det gick väl bra, tror jag. Allting såg bra ut. Fick lite vätska, typ en liter på en timme. Ipumpat timme, sådär. Fick lite mer mediciner utifall de inte skulle hinna få hem det jag hade beställt på apoteket. Men sen fick jag ett sms om att de hade kommit då, så då var vi dit och hämtade den dyraste medicinen då, som kostar 41 997 eller något sånt där. Så 42 000 då, för 28 dagars medicinering. Och den ska jag äta i 90 dagar. Men det är som sagt var, det är tur vi har högkostnadsskydd här i Sverige på medicin också. För annars hade man fan fått råna en bank eller tre. Annars då, feberfri. Har varit till Sala och hämtat hunden också. Eller katten då, som vi säger. Och sen har vi varit och gratulerat Matte som fyllde år idag. På coronaavstånd. Käka korv med bröd. Funkar kanon för mig. Fler enda jag kan äta just nu. Som inte smakar skit. Så det har gått bra. Annars är det inte så mycket mer. Vi hörs väl imorgon igen då. Säg så. Hej då. Och glöm inte att imorgon är en ny dag.